Jag ska ta och bestämma A om det här uttrycket har värdet 3, Det vill säga 3 subtraherat med 2A har värdet 3. Så det jag får börja med att göra det är att subtrahera 3 på båda sidor, för jag vill ju få A ett ensamt. Så då får jag att minus 2A stycken A är lika med 0. 3 minus 3 det blir ju 0. Och nu, så eftersom jag har noll här, så spelar det ingen roll vilket tal jag delar med. Kvoten blir noll. Så jag kan dela med minus två på båda sidor direkt. Minus två. Så får jag a är lika med noll. Så svar värdet på a är lika med noll.